Då är frågan 5 biobiljetter kostar lika mycket som 3 konservbiljetter. Vad kostar en konservbiljett? Så får jag sätta upp en ekvation här. Jag har 5 biobiljetter så 5 multiplicerat med x kostar lika mycket som 3 konservbiljetter. Så 3 parentes x plus 90. Så då får jag 5x multiplicerat in 3 i parentesen. Så får jag 3x plus 90. 9 gånger 3 är 27 så 270 kronor får du där. Och sen så subtraherar jag med 3x på båda sidor. Så jag får att två stycken x är lika med 270 kronor. Och så delar jag med 2 på båda sidor. Delar med 2 där och delar med 2 där. Och då får jag följande. Då får jag att x är lika med så. Och då är ju frågan. Vad blir det här då? 270 genom 2. Hur kan jag räkna det här om jag inte kommer på hur det blir? Ja, det jag kan göra det är att tänka så här. 280 genom 2. Vad är det för någonting? För 28 det är ju ett jämnt tal och dela med 2. 28 genom 2. Det är 14 och så får den här nollan hänga på. Så 28 genom 2, det är 140. Och så kan jag tänka så här, okej okay, 260 genom 2, vad är det för någonting? 26 genom 2 det är 130. 26 genom 2 är 13, så 260 genom 2, det är 130. Så det här 270 genom 2, det ligger ju mitt emellan här. Så 270 genom 2, det är detsamma som 135. Sådär. Och så kan man sudda ut de här anteckningarna man har gjort. Och det här är ju priset för en biobiljett. Så 135 kronor kostar biobiljetten. Så att vi inte är inte klara med svaret. Vi ska ju veta vad en konsertbiljett kostar. Så konsertbiljetten. Den kostar då X som var 135. Adderat med 90. Så det är 225 kronor. då. Så svar. En konsertbiljett kostade... Eller kostar 225 kronor.